Hej Bodil! Jag är ljudlös. Jaha, hör du inte mig? Nej. Okej. Det finns en liten ikon som ser ut som en. Hon hör ju inte mig såklart. Vi får nog testa igen tror jag. Hallå? Hallå, hör du mig? Ja, nu Hör... hör jag dig. Då tar vi om det från början. Hallå där Bodil! Hej Sandra. Vad roligt att se dig, hur är läget? Det kan inte vara något än bra när du ringer. Du, idag så delar vi ut resepresentkort. Hur är du att resa? Gillar du det? Ja, jag har gjort. Har du haft någon resa som har varit riktigt fin? Ja, vi har varit i Grekland 9-10 gånger. Jag har ett barnbarn som bor i Australien sedan 3 år. Och Aha! drömresan vore ju att få hälsa på henne. Men såklart! Vi ska ta och titta om inte det kanske är görbart ändå. För det är nämligen så här Bodil, att du har ju två lotter i Postkodlotteriet. Så idag så vinner du faktiskt 90 910 kronor att resa för. Åh! Nämen! Det blir en resa till Australien då. Och hälsa på barnbarnet. Ja! Åh, vad häftigt! Men hur kommer barnbarnet reagera när du ringer och berättar det här? Jag vet inte. Hon kommer att bli jätteglad. Ha det så jättehärligt i Australien. Ja, tack snälla! Ha det Ha det bra! bra! Nu kan 265 miljoner vara på väg till ditt postnummer. Ta chansen!